Nej, men jag blev såklart jätteglad. Och ja, som jag sa så ser jag verkligen fram emot att och tävla på lördag. Ja, just då så hade jag inga tankar på det, utan det var ju mer glädje då. Ja, nu har man väl mer börjat att tänka lite mer på tävlingen som kommer och med sitt egna upplägg och så. Hur mycket hjälp får du för tjejerna som har nyligen blivit? Nej, men jag tycker jag får den hjälp jag behöver och jag ställer frågor om jag undrar över någonting och de svarar så gott de kan. Så. Ja, jag känner mig verkligen välkommen här i gruppen.